I juni 1991 presenterades en helt ny framhjulsdriven modell, 850 GLT. Modellen representerade Volvos största industriprojekt genom tiderna och bland nyheterna var en ny femcylindrig motor på 170 hästkrafter, en Delta Link bakaxel för bättre komfort, självjusterande bältesrulle och sidokollisionsskydd. Volvo bekräftade sin världsställning inom säkerhetsutvecklingen med 850-modellen. Och som första bil i världen 1994 introducerades 850 med sidoairbag. Volvo 850 blev totalt den mest prisbelönta bilen på 1990-talet. 1993 presenterades 850 herrgårdsvagn. Det delbara och fällbara baksätet försågs med ett utdragbart lastnät. Och de tre trepunktsbältena integrerades i själva ryggstödet. En bensinturbomodell på 225 hästkrafter introducerades 1993. En turbodiesel på 140 hästkrafter 1995 och 1996 850 herrgårdsvagn AVD, Volvos första fyrhjulsdrivna modell. 716 803 bilar av 850-serien tillverkades fram till 1990.